Today we are streaming with Jack Lansing. Jack, jag kan inte ha samma skin som dig. Jag har samma skin som dig nu. Det är den som tittar. Jackie, nu är det 4 som tittar på streamen. Ja, jag håller med dig. Jag har spelförbud. Var landar vi? Inte där. Halva jävla jordplaneten kommer landa där. Jag ljuger inte. Vi landar där. Men Jack, jag är inte ens på bussen nu. What the f... Där. Just nu är det 2. Jag har 15 subscribers bara. Men Jag sa halva. Nej, men inte här, Jackie. Där du markar från första början, där kommer halva jävla halva jordens befolkning landa. För att det är nya tiltet och så är det, sen är det arena också. Och vi skulle dö på typ 2 sekunder. Vilken? Åh, jävlar. Jag fick båda. Okej, jag tror att jag har fått alla nu. Jag dödade båda 2 med en pistol också. Jag vet, pistoler är piss OP. Jag kan hjälpa dig att få lite poäng om du vill. Jag undrar när du ska skaffa buggilan. Ja. Hej, legendary kista. Ja, vi ska dra. Va? Jävlar. Oj, jag kan se nästa stormcirkeln. Vi kan sticka dit istället. Det där är nästa stormcirkel. För det finns en perk som man kan se det. Jävlar, legendary.
Jack, jag har bästa looten. Vad heter det? Jag har legendary scar, legendary shotgun, blå pistol och blå Excalibur rifle. Jag har legendary scar, blå thunder och... Jag har en av de bästa loadoutsarna i hela spelet nu. Du ska ha shugs då. Ja just det, shugs ska man ha istället. Är det ena brukar jag egentligen ha Scar, vad heter det? Nej, jag brukar ha Red Dot Assault Rifle, Thunder Shotgun och pistol. Nej, Twin Magazine och Shug Splashes. Och Medkit, eller Medmist. Ja, Medmist är bättre. Ja. För man behöver inte vänta 10 sekunder för att heala med Medmist i stormen. Vi steker till Frenzy Fields och jävla vad långt det är. Jag vet. Jag brukar alltid vara droppdrus. Ja. Har de här Deco Smash funnit eller? Ja. Man får skinsen i itemshoppen då. Det är stört. Men det ska också. Ja men det står, jag tycker inte om dem för de har kommit tillbaks typ 5 gånger den här månaden. Eller de har kommit tillbaks 2 gånger den här månaden och sen 5 förra. Nu har vi 1000 meter till, Jackie. Ja, jag har snart 2000 poäng. Då börjar jag tappa poäng. Jack, jag har hittat en legendary SMG. Ja, nu har jag bara... Jag vill inte ha den, den är dålig. Du kan ta den. Jag tycker inte om machine guns. Eller, den är pissspray, men jag tycker inte om dem ändå. Jack, vi... jag kom, vi sticker dit bara. Där är jag marka. Eller jag kom. Vi tar en annan väg, vi går här. Feg eller? Nej, men jag vill inte bli sprayad och dö av någon jävla sweat. Nu healar de säkert. Skit i dem. Okej, det var någon som rebootade. Ska vi döda dem eller ska vi skita i dem? Ja. Vi kan ta hans teammate. Kör han i luften. Han är redan landat. Vänta, var är reboot-vännen då? Där. Okej, vänta. Croucha nu närmare. De får inte höra oss. Nu. Croucha. Vi måste gå på dem smyk, för då är det mycket större chans att vi dödar dem. Nej, de är kvar här, det vet jag. Okej, nej, de kan okej, det är större chans att de är kvar, men för att han måste ju luta hans teammate, eller så hade han redan. Ja, vem vet. Hur mycket poäng har du? Albin tittar. Hej Albin. Ja, Albin tittar. Jag får till Shaggy så om du vill ta dem. Eller skit i dem. Shaggy, man säger Shaggy.
Om 38 sekunder ska jag kunna se nästa cirkel. Det där är cirkeln. Det här är en av cirklarna. Så efter den här cirkeln kommer den här cirkeln va? Åh, hammare. Ja. Kommer vart? Här. Ah, kurva, jag ser. Fan, jag träffar inte han ett enda skott. Gå på hans teammate. Knock. Japp, jag är död. Alltså, va? Min hammare gjorde inte så jag kom ut. Jävla tur han har. Du kan döda han. Han är där bakom trappan. Han kommer bakom dig, bakom dig. Okej, stick. Stick bara. Ja, fan, det är lugnt, det är lugnt. De var inte så bra, men det är lugnt. Va? Måste ju gå. Ja, hej då. Måste du gå? Ja, men jag måste först komma upp. Jaha. Ja, hej då. Albin, om du vill spela med mig kan du gå in nu. Jag kan spela med Bilal istället. Okej, Alvin. Okej. Där är jag, har den här. Thank you.
surprised at the 2010 World Cup, but one player was able to master this unpredictable ball. A few months before the tournament, Diego Forlan asked Adidas if he could get a copy of it to practice with, and once the World Cup started, the Uruguayan had a clear advantage over the rest of the field. He led the tournament with 5 goals and received the golden ball as the top player in South Africa. We probably won't see anything like the job of Lonnie again, though, because this was the... Curva. Oh my god, another level.
Albin, är du klar snart? Okej. Hallå? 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 Hej. Hej. Jag är mitt inne i en fake match som heter Bot Night. Mm. Kan du späcka eller går det för dig? Vad sa du? Går det att späcka för dig? Hallå? Hallå? Jag måste hämta honom. Hej. Va? Måste hämta honom. Ja, han har suttit och tittat på en grej. Jag håller på att streama. Gör du? Ja. Okej. Vad kör du? Jag kör något som heter Bot Night. Mm. Det är en Fortnite-match mot bottar. Det är första gången jag kör det. Kan vi inte bara köra till server? Ja, vänta. Jag ska bara köra klart den här. Det är 17 bottar kvar. Eller 16 om man räknar med mig. Nej, det där. Nu sa jag... Jag kommer bara hitta. Jag kommer bara se jävla sträckor som du får. Mm. Jag har inte hittat det. Det är bara... Tjena, hämpa. Hämpa. Hör du hämpa? Ja. Men han pratar inte just nu. Kallar han bara för Bubben, för han vill att han ska heta Bubben. Okej, Bubben. Bubben, krubben, Bubben. Typ så. Bubben. Där, Bubben. Balbum prata, eller Bubben prata. Hej, jag är Bubben. Hörde du där? Han pratade nyss. Jag är Bubben. De här bottarna kan också bygga. De är fortfarande sämst. Men hallå, bubben. Jag behöver så att du kan köra mig nu. Kan du lämna, annars kan jag lämna. Vem är det som späckar mig nu? Albin, är det du som spectatar mig? Ja. Okej. Okay. Den här kommer flyga. Jag har max ammo i allt. Typ. Jävlar. Jag vet vad jag kan göra. Är jag högst upp, Albin? Va? Kan du säga stopp?
palla bygga upp så här långt. Ja. Ja, stopp. Mbappé. Jävlar. Så. Ja. Hey, let's go. Jag ska göra det där igen. Jävlar vad mycket jag får. 500 000. Det är jag mot 8 personer. Jävlar. Gå. Yes, shockwaves. Nu kan jag göra Thunderpump ultimat. Jag vet inte att de fanns. Har han en Thunderpump? Nej. Jag måste hitta en Thundershotgun så jag kan göra Thunderpump med den. På sista versionen. Det är ett skin som jag vill ha i itemshoppen. I över två. Varför finns det inte så långt bak? Men det är för att jag kan se chatten. Så du har skrivit Charlie och hej, okej, men jag måste klä på mig först. Jag ska joina dig. Jag måste se sånt, sen kan jag se hur många som tittar. Är det för live eller streamen är det så långt bak? Ja. Så ser du, de här bottarna kan bygga in sig. Har han en Thunder Shotgun? Nej, men han är också en Maven Auto. Det är jag mot två bottar nu. Okay. Här är en Thunder Shotgun. Du kommer vinna i alla fall. Ja, jag vet. För det är liksom bara bottar. Det ska inte vara. Oh yes! Vad mycket tur jag har. Jag fick den shotgunen jag ville ha nu. Nej, inte min strumpa. Nej, dig. Om de har dör i stormen nu kommer jag bli jättearg.
Där är det en bot. Okej, vänta, jag måste träna fan du fram till Luxban. Okej, jag råkar döda han. Nu är det jag mot en bot. Mm. En versus en. Ja. Ta den där blåa. Ja, jag ska. Ja. Jag ska bara... 1000 AR ammo. Vänta. Så jag måste bara hitta botten nu. Mm. Jag tror den är typ till vänster av dig. Ja, typ där. Tror jag också nu. Vänta. Han, jag tror att han är i cirkeln. Eller botten är i cirkeln. Jag kan börja crank up 19 redan. Mm. Nu måste jag bara se vad han är. Okej, han är där borta. Nu vet jag vad han är. Nu ska jag bara sticka till han. Nu börjar jag. Vart är han? Han är där. Det här får räcka. Thunderpaw! Han gick in stort. Alltså fy fan. Okej, jag går till lobbyn. Ja. Jag var mot han. Vad vill du köra? Alltså jag skulle vilja prova på det här. Jag tror inte att det kommer gå för att det finns en duos. Men jag vet inte vad den är. Vänta, vi kan köra. Nej, vi kan köra den här. Vänta. Mr. Beast. Jag ska byta skin. Kom on, come on, Casey, come on. Tittar du på min stream? Ja, det gör jag. Oj. Hej, vad gjorde du här i streamen? Inget. Jag såg dig. Dansa! Balbun kom! Man måste dansa på de här. Så. Gå ut från den där blåa. Alltså, nej, vad tog det här? Fan! Slida och croucha.
man måste få coinen. Hej som har wasta, wasta den här med. Nej, jag dog! Fan, dog du? Jag tror det, alltså. Jag råkade. Det är bomber. 1000! Mm. Yes. Ska man bli träffad av dem här eller? De här orangea? Nej. Du tar skada av dem. Nu ska vi köra red light, green light. Rör inte nu när det står rött. Guess jag klarar mig. Jävlar vad mycket poäng jag har. Jag har 15 000 just nu. Oj. Jäklar. Coins. Vad var bakifrån också? Fan. Hur mycket poäng har du? 12 000. Kan jag få den där? Ja, jag har jättelite hyr. Hur mycket har du? Jag har 255. Oj, men kom in i cirkeln. Så. Men nu har jag bara 195. Jag har 600. Innan, hoppa i vattnet, du kommer få hälften. Då. Oh, va? Jag var inte ens... Nu har jag ännu mindre liv. Jag har jättelite liv. Jag har 155. Mm. Vi ska ta coins här. Jag leder med 8000 poäng.
Jag har jätteliten liv. Hur mycket? 60. Oj. Det är som en worst of worst när man glömmer. Jag kommer vinna här, det vet jag redan. Ja, nu är jag 10. Du får akta dig från de här grejerna. Du är död, Albin, om inte du... Japp, du är död. Nej, japp. Du får späcka mig en stund. Fan. First try. Det är 10 personer som tittar på streamen, står det för mig. För mig tror jag att det är bara jag. Ja. Om jag går ut och in då? Vet inte. Nej, bara jag fortfarande. Albin, är det din vän? Va? Är det din vän? Ja. Vem är det? Jag vet inte, Vilmers kompis. Något. Han verkar inte ha någon nytt. Mm. Hallå. Hallå. Tjena, kan vi köra en musik? Kanske. Mm. Jag åker bort nu. Kan jag lämna? Jag kan tycka mina. Albin är död. Jag ska bara köra klart den här. Jag är död snart. Jag har 55 HP kvar. Va? Ja. Det här är nog mitt rekord. Ett tusen poäng. Nej. Vänta, ska jag tracka upp en hide and seek då? Gör det. Jag är död. Ja, jag dog. Fan. Jag går in i lobben. Jag går också in i lobben. Hide. Vänta. Jag har en härsig, men den är lite dålig. Mm.
Okej, vänta, hallå, vem pratar du? Jag. Skriv in den här koden, 71. Vänta. Vänta, 71. 20. 20. 23. 23. 05. 05. 54. 54. 22. 22. Ja. Jag vet inte om det här är bra. Jag har ingen aning. Jag har ingen aning. Okej. Karnival. Jag har ingen aning vad det här är, men ja. Vänta, jag ska bara byta chatt. Vänta. Får min kompis joina? Okej. Okay. Eller alltså han vill vara med på RC. Han är sämst på Fortnite, bara så vet. Inget annat bara. Han är... Alltså jag har ingen aning om det här är bra eller... Fan jag... Är alla inne eller? Ja. Ja. Mm. Så. Vem är letar? Ja, det är för fan, jag är psyko. Nej, hej. Oj, what the fuck? Är du psyko? Ja. Ska vi leta? Nej, vi ska göra... Wow, va? Va? Vänta, va? Hur kan du bli... Du står ju released in one... Hallå, vi har inte ens... Vi har inte ens gömt oss. Hallå. Nej, hallå, du din kompis. Ja, men jag får resa Albin. Du får du får vara där inne. Ja, jag går in så länge. Eller vi får köra 30 sekunder till efter det har gått 1:23, för det har gått typ 30 sekunder. Nej, efter vi har varit med. Ja, gå in då. Vad fan? Åh, jätterolig artik här. Jag har grappler. Har du? Ja. Jag har ett vapen. Nej. Jag kan döda dig. Nej. Jo, det kan jag. Jag har vapen. Hur mycket HP har du? 200. Och det var ganska svårt att döda dig med det här vapnet då. Ja, jag har en revolver och en pump. Ja, då är det verkligen svårt. För vi har 50. Jag har 41 HP. Jag har 15. Alltså vad är det här? Vad är det sick? En jävla låda och så typ... Alltså, det, har ni hittat något gömställe? Ja. Nej. Abel, har du hittat ett gömställe? Ja. Grattis, jag har inte hittat det. Alltså ingen kommer hitta mig. Hur vet du det? Ni får fan också ge ledtråd. Jag tänker fan inte leta tills jag ska ta lunch. Jag är fast på något ställe, jag kan inte komma ut här. Men då får du vara. Jag kommer nu. Nu kommer jag. Du vet vad jag är. Alltså direkt när jag hittar ut kommer du. Får jag komma nu eller? Okej. Men den här är jättestor. Jag vet. Jag kan bara ställa mig här uppe. Ska jag döda dig? Jag ser dig. Hej. Jävlar, ska jag skjuta dig eller? Åh oh, nej, nej helvete. Jag har 18 HP. Jag har one shot. Ja. Man får inte finisha, Får man shake down då? Eller nej, om du vill. Men... Nej, jag är tillbaka. Shake down om du vill, men... Okej, Albin. Jag vill inte! Albin, han vet vad du är. Nej. Jo, han vet exakt vad du är. Att egentligen tycker inte jag att det skulle gillas, för han hade 15 HP. Check ready up. Jag fattar inte. Eller jag vet inte vad som hände, jag glitchade ur den där grejen. Ja, check ready up då. Hallå, jag vill ladda dig. Du var fan snäll alltså. Vänta, jag kan titta. Vänta. Men vad då matchmaking cancel? Vänta. Check ready up igen.
Så, nu ska det funka. Jag kan adda dig. Vänta, jag ska bara... Det här är inte bra, den här. Men okej, men... Lyssna. Man får inte shakedown och man får inte döda den som är... Det är fusk. Shakedown är fusk. Men lyssna, om man hittar den på någon person, då får man inte springa iväg. Då, det står att du inte acceptar friend request. Jag? Ja, det står det. Fuck, vänta, gå till lobbyn. Jag hittade en annan, den här var dålig. Men jag kan inte komma till lobbyn. Nej, men när du kommer in i ditt game, då kan du lämna. Game ending in 5 seconds. Då. Fortnite hade sick map codes back. Som jag sa, är det här? Jag ska gå Fortnite snart. Jag ska hade sick maps try. 20 hade sick sin Fortnite. Vänta. Mamma! Ja. Vänta. Guys, jag måste stänga av nu. Nej. Jo, varför vänta. Då? Jag vet inte. Jag ska gå till stan och köpa techbyxor för mina är sönder. Vänta, vart är du av liven? Jag ska.